Du har varit Hockeyallsvenskans ålderman, men du är inte det längre, Stefan Öhman. Du har lagt över det på Conny Strömberg. Ja, precis. Jag får väl bita i och försöka ta över den pinnen igen nästa år. Hur mår kroppen? Du står att vara i fin form. Jo, nej, men som jag sa tidigare, att hade inte kroppen mått bra så hade jag inte stått här idag. Jag vet vilken påfrestning det är att spela en säsong och förbereda sig allt det där. Man måste känna sig 100%, annars håller det inte. Hur mår IF Björklöven? Det har varit en, ja, man får säga att det har varit en turbulent försäsong med saker som har hänt vid sidan av. Nej, men jag tycker vi mår bra. Alltså, det som har hänt har skötts på ett bra sätt. Gruppen har, tycker jag, hållit ihop jättebra och liksom, inte påverkas allt för mycket av allting runt omkring. Och det är väl det vi har sagt, oavsett ja, men som fjolåret också, kanske vi har varit lite för mycket påverkade av tidningar, fans, liksom allting. Så här, och det störde oss mer än det hjälpte oss. Liksom, att nu försöker vi fokusera på vår egen prestation och det ska vara liksom det som är talande för Björklöven. Det är lätt att snacka bort det som har hänt, men det handlar väl också om att ta ett ansvar och verkligen fördöma det. Ja, absolut, absolut. Och det tycker jag klubben har gått ut tydligt och tagit liksom en ställning i det här. Och det har de skött på ett jättebra sätt. Hur har du som kapten hanterat den frågan? Nej, men som jag sa, vi inom gruppen har ju pratat om det och allting och så här, men sen är det ju framförallt liksom att stödja varandra och så där och liksom visa att, vad vi står för och så. När Kim Karlsson kom in i truppen igen, hur hanterade du honom när han kom in i truppen igen? Det var ett stort stöd, gissar jag, att du fick vara. Nej, men allihopa måste ju stödja honom. Liksom, han har ju haft en jobbig period. Men vi måste ju stödja honom liksom och få honom att hitta tillbaka och må bra som människa framförallt igen. Det är människan som är det viktiga. Men om vi tittar framåt, ni vill göra en bättre säsong än föregående säsong? Ja, absolut. Men förra säsongen var det inte det vi ville och framförallt inte det alla journalisterna trodde. Och så där. Samtidigt så tittar man på de två senaste säsongerna så det är inte många poäng som skiljer. Och ena säsongen var en succé och den andra var halvfiasko så att säga. Och så, där. Så det är ju förväntningar som styr mycket hur resultatet återspeglas sen utåt. Liksom. Men definitivt så vi vill ju ha oss i slutspel, det är därför vi håller på. Och trycket är stort i Umeå. Era fans fick flest röster här som bäst fans i Sverige. Var du själv med i den omröstningen? Ja, men man fick ju inte rösta på sina egna fans tyvärr, annars hade jag gjort det. Men de är jättebra. De bygger upp en fantastisk stämning att vi svär alltid där uppe när vi spelar på hemmaplan. Och så här, så det är jätteskönt att ha dem i ryggen. Är det ett tufft klimat att vistas ute på gatorna i Umeå? Jag tänker på förra säsongen när det kanske inte gick så bra som ni trodde. Nej, men såklart alltid när intresset är stort och liksom mycket fans och fans som bryr sig så här, så när det går dåligt då får man ju höra det också, men det tillhör ju liksom spelet, det måste man vara medveten om innan man går in i hockeylivet.